Check it. Every day we're getting it. Det här skönhetstipset är främst för er som har tunt, glest hår, men också för er som vill få håret att se lite fylligare ut. När man har tunt hår så blir benen bredare och bredare, och benen syns desto tydligare, desto tunnare och glesare hår vi har. Så för att dämpa den här breda, tydliga benen och även få håret att se fylligare ut, så kommer du behöva någon typ av spetsigt föremål, till exempel en kam eller en hårnål. Sätt den här spetsiga delen längst fram i mitten på benen. Och det vi kommer göra nu är att vi kommer zigzacka över hela benen i små zigzags så här, så långt bak som benen syns. Det viktiga nu är att vi drar den här spetsiga delen mot hårbotten. Vi får aldrig lyfta den här ifrån hårbotten. Put the place up. Yeah, we know what we made of. Can't get enough for you, boo. I'm a chaser. Face up. När du har zigzaggat hela vägen bak så stoppar du in ett finger framför kammen och delar på håret och borstar ner det. Och det du har gjort nu är att skapa ett zigzagmönster så att benen inte blir lika tydlig och håret ser mycket fylligare ut. You keep messing up my mind, but I love your style.